Hej! Jag heter Shirin Bartholdsson och jobbar på Regionalt cancercentrum Väst i Göteborg. Jag är folkhälsovetare och arbetar med att förebygga cancer genom att främja hälsosamma levnadsvanor. Ungefär 30 av all cancer skulle kunna förebyggas genom förändrade levnadsvanor. Det handlar om alkohol, cigaretter, mat, hur vi rör oss och det handlar också om solen. Den här grafen visar antal nya fall av malint melanom i hela Sverige från 1970 till 2014. Det ni ser är en tydlig ökning och insjuknandet idag speglar våra solvanor för 40 år sedan. Västra Götaland ligger över rikssnittet. Solen är både en riskfaktor och en skyddsfaktor. Att bränna sig som barn utgör särskild risk för att få malignt melanom senare i livet. Och Det är även totalt antal soltimmar under ett liv som tillsammans blir den individuella risken. Solen är även en skyddsfaktor genom att den stimulerar D-vitaminproduktionen. 15-20 minuter i svensk sommarsol täcker D-vitaminbehovet hos en ljusigad person. Mer solande under de här förutsättningarna leder inte till högre produktion av D-vitamin eftersom behovet blir uppfyllt då och huden stänger av. Tillsammans med barnhälsovården i Göteborg och södra Bohuslän drev RCC Väst under 2014 ett pilotprojekt som kallades Sunda Solvanor. Bakgrunden var att forskningen pekar på behovet av insatser att höja medvetenheten om sunda solvanor, särskilt när det gäller riskerna med att som barn blir bränd av solen. Information till föräldrar är en effektiv metod för att påverka solvanor för barn och enkla råd och budskap i form av bilder är lätta att ta till sig. Målen med pilotprojektet var att ta fram ett material med enkelt budskap för föräldrar, att stödja BVC-sjuksköterskor i att ta upp sunda solvanor med alla föräldrar och att testa materialet på några BVC-mottagningar. Råden vi har tagit fram utgå från internationella rekommendationer och återfinns även i rikshandboken. Timmarna mellan 11 och 15 är solen som allra starkast. Skydda din och barnens känsliga hud med skugga, kläder och solkräm som komplement. BVC-sjuksköterskor, verksamhetsutvecklare från barnhälsovården och jag arbetade fram det här materialet med hjälp av Pernilla Starfelts bok En bok om solen. Bilden du ser trycktes upp på en kylskåpsmagnet ungefär lika stor som en handflata och delades ut till familjer som besökte BVC i maj 2014. Jag ringde upp 170 personer som hade fått magneten och frågade dem om magneten satt uppe någonstans hemma hos dem. Det var 76% som menade att den gjorde det. Och så frågade jag om magnetens budskap hade bidragit med någon ny information. 34% tyckte det. Och så frågade jag om budskapet hade påverkat hur de skyddade sina barn i solen. Och det var 66% som höll med om det. Några av de kommentarer jag fick när jag ringde runt var det har varit en bra påminnelse. Just tidpunkterna har nog bidragit till att vi varit inne mer under de timmarna. Inte nytt för mig, men för min sambo däremot. När vi åkte utomlands var det en bra påminnelse om vad vi skulle ta med oss. Skönt med något objektiv från BVC. Man har liksom haft det i huvudet lite mer. Klockan har jag haft lite mer inpräntat. Detta var nytt för mig. Den har fungerat som en påminnelse när jag ska gå till stranden och jag har köpt en parasol. Jag gjorde fokusgruppsintervjuer med BVC-sjuksköterskor för att undersöka hur de upplevde att det hade varit att jobba i projektet. Det måste jag säga, det förändrar mitt sätt att jobba. Det blev väldigt konkret när vi hade något att dela ut. Alltså, man glömde inte någon. När man ger en muntlig information kan det verka väldigt klart när man sitter här på rummet. Sen finns det ju en annan förälder hemma som inte alltid varit med här. Sammanfattningsvis så tyckte BVC-sjuksköterskorna att det hjälpte dem att informera alla föräldrar. Att det sparade tid att informera på det här sättet och att det var ett stöd i samtalet. Under april och maj 2016 uppmärksammas Söndag sovmorgon särskilt i regionen. Alla BVC-mottagningar får ett utskick från de centrala barnhälsovårdsteamen med det här materialet för att dela ut till föräldrar samt sätta upp eventrum på BVC och vårdcentral. I år testar vi ett nytt format. Istället för magnet finns nu en flyer i A5-format att dela ut. Så här ser framsidan ut och så här ser baksidan ut, med de fyra mest förekommande frågorna om sol och barn. Skulle materialet ta slut eller om ni behöver mer till hösten eller vintern, eller inför en solsemester, så kan ni beställa via Adress och Distributionscenter. Under samma period kommer förskolorna få materialet via Hyfs, hygiensjuksköterska i förskolan. Det du som BVC-personal behöver göra är att dela ut materialet till föräldrar och upprepa budskapet Skugga, Kläder, Kräm. Där vi ska lyfta upp att kräm ska användas som ett komplement till kläder. Där kläder inte täcker kan man använda kräm. Sunda sovanor finns även i Hälsoboken. På webbplatsen rccvs hittar du mer information och fakta med vanliga frågor och svar om sunda solvanor. På sundasolvanor.se finns enkel patientinformation som berättar mer om råden som ges inom kampanjen. Tack för att du vill vara med och sprida sunda solvanor!